Tjena, jag ska ut och jogga. Hoppas att du kan vara med. Det kommer du också få göra, så nu kör vi! Vi ska bara låsa den här jävla... Lock and load! Vi ser en massa byggare här. Det är sjukt, de kommer kolla på mig. Allihopa kommer kolla på mig. Det går bra här. Det går riktigt bra. Det blir snygg brun. Gå till tunneln. Det är bara att köra vidare. Jag ska jogga så det svider. Hur kallt den är ute. Få bort ullutfettet. Bränna fett. Tjena. Tja. Han är hundar framme. Jag vågar inte gå dit. Kanske så här. Då måste man posa offentligt, du vet. Så är jag en riktig man alltså. Jag testar rush. Rusha lite. Det är backe. Det är backe. Tja bröder. Tja. Brudar. Jag måste stanna bilen ett tag. Vi kör. Alla ska ut och jaga så här. Jag gör det här varje dag. Hela tiden. Vad ska det betyda? Äckligt. Mycket äckligt. Vidrigt. Genom skogen. Så tillbaks. Vi är framme. Hallå! Oh.